du sa, vad sa centrumledningen? Centrumledningskontoret. För de menar att man inte får... Nej, alltså de måste ge tillstånd innan ni får göra det här. Okay. Man har inte rätt att hitta samma men det är det som gäller. Det är inte det som gäller. Jo, det står inte över grundlagen. Men vad är det du inte förstår? Men centrumledning måste ge tillstånd. Det är inte du som förstår vad grundlagen säger. Jag vet precis vad grundlagen säger. Okay, så den det är säger bara det att du får inte lov att göra det här inne utan tillstånd för centrumledning. Men det är en offentlig plats. Det spelar ingen roll. Jo, det gör det. Nej, det gör det inte. En offentlig plats har man rätt att detta är inte en offentlig plats. Detta är ett privat. Spelar du in det här? Ja, det spelar ingen roll att den är planlagd för att vara en offentlig plats. Du ser det här. Man... SCV Talina. Ja, hej, Andreas Ullen heter jag. Hej. Hej, jag fick numret till dig för jag har ett litet ärende här som gäller Hansa-gallerien. Mm. Det är så här att vi delade ut flygblad där för några dagar sedan och vi blev bortkörda av ordningsvakterna där. Och jag skulle vilja veta hur ni ser på det eftersom ni och vakterna då i princip bryter mot grundlagen eftersom vi har rätt att dela ut samhällsinformation på offentlig plats. Mm. Jag känner inte alls till detta ärendet. Vad är det för flygblad som är utdelade? Ja, alltså det är samhällsinformation. Det är alltså ingen reklam eller någonting, utan det här är bara upplysning som allmänheten har rätt att veta, som vi har rätt att dela ut enligt tryckfrihetsförordningen. Ja. Vad är det för avsändare? Ja, avsändaren. Vem är du? Avsändaren är en penningreformiströrelse som heter Det Fria. Okej. Okay. Ja. Mm. Yeah. Yeah. Ja, men du, jag får titta lite på ärendet så ska jag återkomma till dig. Ja, gör det gärna det. Har du det här numret? Ser du det numret? Ja, yeah, jag ser detta numret, ja. Absolut. Ja, men jättebra. Det här hände alltså förra veckan. Ja. Yeah. Mm. Jag ska se, det var på fredag det hände. Eller torsdag var det, förlåt. Ja, yeah, precis. Ja, och jag har även... Yeah. Jag har även tjänstenummer på inblandad väktare om du behöver det också. Ja, nej, men de har säkert detta protokoll fört. Så att, ja, jag kollar det, du kommer tillbaka till dig. Ja, men jättebra. Tack så mycket. Mm. Tack. Hej, hej. Jag ska Peter Lindholm. Ja, men hej, Andreas Ullen här. Hej du. Jag ringde dig förra veckan om att vi hade blivit bortkörda från Hansa-gallerien när vi delade ut samhällsinformation där. Ja, precis. Ja, jag har fått ett halvt svar från väktaren där, men på din fråga där generellt så är det okej att dela ut information, samhällsinformation eller politiskt. Sen är det ju lite grann i interaktionen med de butiker och de besökare som är där. Ja. Ja, vi håller ju sig till de här allmänna utrymmena såklart när vi gör det. Ja, yeah. Precis. Ja. Så att det är okej. Ja, men det var bra. Och det blev ju en liten jobbig situation med väktaren, för han gav sig inte och det skulle ju kunna sluta... Ja, men ganska illa ifall jag hade stått på mig, känns som. Så att jag vill verkligen att ni måste ju informera om det här så att inte väktarna i princip tar lagen i egna händer, för de bryter mot grundlagen när de gör som de gör. Ja, yes. Nej, men det var de är medvetna om det, väktarna. Så att, sen kan det väl ibland enskilda personer då som agerar. Ja, han som jag pratade med där, han sa ju 10 gånger tror jag att han kunde lagen och han visste precis hur det här skulle gå till och det var inte tillåtet. Nej. Ja. Ja. Ja, men jättebra att du ja, om du är informerad och har koll på det där. Det är bra. Ja. Får jag tacka så mycket. Mm, tack själv. Ja. Hej. Ja, hej då.